Idag faller domen i det uppmärksammade Wennerström-målet där journalisten och den ansvarige utgivaren för tidskriften Millennium, Mikael Blomqvist, står åtalad för grovt förtal av den framgångsrika finansmannen Hans-Erik Wennerström. Blomqvist beskyllde Wennerström för illegal vapenhandel och grovt bedrägeri för över 60 miljoner kronor. Svenskarna har alltid haft delade meningar om Mikael Blomqvist. Hans anhängare hävdar att han utgör den sista bastionen för den idealistiska journalistiken. Men nu kan Mikael Blomqvists långa karriär som journalistisk vakthund vara över. I målet Wennerström mot Millennium befinns den åtalade Mikael Blomqvist skyldig till 6 av 8 åtalspunkter om förtal. Den åtalade döms till fängelsestraff i 3 månader samt till att betala 150 000 kronor i skadestånd till Hans-Erik Wennerström. Hur ser du på domen? Man måste faktiskt sätta stopp för sådana som Kalle Blomqvist som gräver i hedliga människors affärer av det enda skälet att de råkar tillhöra det motsatta politiska lägret. Vad är dina tankar om Inga fler kommentarer. Här kommer han! Kan du fortsätta på Millennium? Hur känns det att fällas för förtal? Ja, fantastiskt. Ska Kan du fortsätta som journalist, Mikael Blomqvist? Påverka domen i din karriär. Det är för jävligt. Ja, det är för jävligt. Hej, Malin. Mikael, jaha.
Så jag har anställt dig mitt i värsta krisen. Nej, Malin går på Journalisthögskolan. Hon gör sin praktik hos oss. Ja, välkommen till vårt sjunkande skepp. Skål allihopa, god jul. Skål, god jul. Skål. Skål. Hur lägger vi upp överklagandet? Micke, vi kommer backa upp dig nu till 100%. Någonting måste göras. Annonsörerna har ju helt tappat förtroendet för oss. Ja, men vi ökar inte förtroende genom överklagan. Det skulle ge oss lite tid att få tillbaka läsarna. Nej, det blir inga överklaganden. Det är slut. Det handlar inte bara om dig, det handlar ju om Millennium. Ju snabbare över, ju bättre för Millennium. Det är slut. Skulle vi kunna sluta fred med Wennerström? Vad menar du? Jag menar, vi har ändå förlorat läsarnas förtroende. Varför inte bara vara öppna med det? Be om ursäkt. Det tror jag inte. I så fall skulle vi tappa vår sista gnutta av integritet. Ja, jag har en dålig nyhet också. Ja, som till motsats till alla goda nyheter då. Ja, precis. Jag har en gammal vän som jobbar på Sett och Hört. Det där kommer vara på löpet i hela Sverige från och med imorgon. Vilka jävla svin. Ja. Då är drevet igång. Inte för att jag vill spela djävulens advokat, men vore det kanske inte en bra idé ifall Mikael tog ledigt ifrån Millennium ett litet tag? Ja, tills det värsta har blåst över. God jul. Micke, vänta! Du, de är ju chockade allihop. Vad fan, det är ju bara Janne som pratar sanning där uppe. Det har blivit blåst, det är en belastning. Men nu handlar det ju om att hitta en utväg. Det är tomt här inne. Jag har inte skrivit en rad på flera månader. Förstår du? Det tillhör inte rutinen att vi presenterar våra researchers för kunderna, men vi har ett särskilt förhållande till din klient, så vi gör ett undantag. Ja, det uppskattar vi. Men jag måste nog varna dig att Lisbeth är en, ja, vad ska man säga, lite speciell flicka. Alltså, hur då speciell? Ja, men missbedöm henne inte. Hon är vår absolut bästa researcher. Ja. God morgon, Lisbeth. God morgon. Dirch Frode. Jaha. Utskrifter av sms. E-mail. Bankuppgifter. Hur har ni fått tillgång till allt det här? Det har inte du med att göra. Du beställer, jag levererar. Lisbeth. Vad kan du berätta för mig om Blomqvist?
Alltihop står där. Den korta versionen. Mikael Blomkvist, även känd som Kalle Blomkvist, ett smeknamn han fick efter att ha klarat upp några bankrån på 80-talet. Sen dess har han varit en offentlig person utan några större hemligheter, så det mesta där är artiklar som vem som helst kan läsa. Men han har alltså hemligheter. Alla har hemligheter. Hur hårt är han drabbad av Millenniums kris? Ja, rent ekonomiskt. Kanske skulle ta och läsa rapporten, allting står där. Lisbeth, fröken Salander, finns det något ytterligare att tillfoga? Jag menar, har ni någon personlig reflektion? Det är något konstigt med hela Wennerström-affären. Hur då? Ja, finns det någonting mer? Jag är anlitad för att undersöka Blomkvist, inte gräva i hans jobb. Men jag skulle nog ändå gärna vilja höra din personliga åsikt. Blomkvist är vit. Han har inte ens en fortkörningsbot. Jag hittar ingenting på honom. Jag tror inte att han har fabricerat falska bevis mot Wennerström. Jag tror någon har blåst honom. Varför frågar du inte mig för? Det finns ju inte en advokat i världen som kan ha räddat det där. Nej, det vet jag väl. Jag har läst domen. Ja, och det är väl skälet till att inte dra in dig. Ja, men det är inte det jag blir störd på. Det jag blir störd på det är att inte du ens har frågat mig. Jag är din syster. Ja, jag vet det. Men vad bra att du vet det. Tack. Det räcker väl med att jag dras ner i skiten. Jag behöver inte dra ner resten av familjen också. Nu ska du sitta i fängelse. Nej, jag fattar inte det här. Förlåt, jag skulle ha frågat dig. Ja, det skulle du faktiskt. Men du hade gjort det. Hallå, nu är det jul. Nu snackar vi inte mer om våldtäktsmän i duschen, okej? Okej? Hemligheten med att göra köttbullar, det är att man ska väta fingrarna precis innan. Hörru, när man rullar så rör man händerna åt varsitt håll. Helvete. Kan inte du svara? Okej. Hallå, det är Mikael Blomkvist. Hörru du, terrorist. Hallå? Ja, det är Mikael. Mikael Blomkvist? Ja, det är jag. Vem pratar jag med? Ja, mitt namn är Dirk Frode. Jag är advokat och representerar en klient som skulle vilja tala med Det är dig. julafton, vad rör det sig om? Ja, min klient vill helst säga det personligen. Ja, men ring Millennium efter nyår och så kan vi träffas Min där. klient är en äldre herre som ogillar att vänta. Vem är din klient? Henrik Wanger. Henrik Wanger. Som i Wanger-koncernen. Ja, min klient skulle sätta oerhört stort värde på om du kom. Ja, hör på nu. Det är julafton och jag har haft en helvetesvecka. Ja, jag kan garantera att du kommer att finna det intressant. Ja, Henrik bor på Hedebyön. Några kilometer från Hedestad. Ja, den här bron är den enda förbindelsen tillbaka till fastlandet. En gång i tiden då strömmar topparna inom svensk näringsliv ut och in från Wangerska gården. Nu är det ju bara Henrik och hushållerskan Anna som bor här. Ja. Ja, Henrik tar emot dig där inne. Tack för att du kom, Mikael. Ja, Frodes samtal, det tillhör ju ett av de mer ovanliga. Är du hungrig efter resan? Vi äter lunchen. Ja, tack, men vi går rakt på sak. Jag åker hem med eftermiddagståget. Ja, vi slopar lunchen. Kommer
du ihåg henne? Det är Harriet. Harriet Wanger. Min bror Gottfrids dotter. Jag har träffat henne. Ja, den här flickan? Din far arbetade för mig sommaren 1965. Han var maskintekniker på mekaniska verkstaden här i Hedestad och bodde i en av våra stugor. Din mor och du kom på besök under veckosluten. Harriet var barnvakt åt dig. Ni lekte ofta där ute vid vattnet. Jag kommer ihåg henne. Harriet. Jag fick aldrig några egna barn. Harriet var min ögonsten. Hon var oerhört intelligent. Jag betraktade henne som min egen dotter. Vad hände henne då? Jag tror hon blev mördad. Mördad? Det här är familjen Wanger, Mikael. Min familj. 22 september 1966 hade hela släkten Wanger samlats här i huset för det årliga styrelsesammanträdet. 30 småaktiga och snikna personer som grälade om vem som skulle ha största biten av kakan. En av de där personerna tog livet av Harriet. Harriet var 16 år gammal. Det var barnens dag. Hon hade varit inne i Hedestad och tittat på ett festtåg på huvudgatan. Det där fotografiet användes i lokaltidningen. Vid 2-tiden kom hon tillbaka hit till ön. Hon ville prata med mig om något, men jag hade följt upp med styrelsemötet. Hur blev hon mördad? Det är ingen som vet. Hon bara försvann. Ja, du är väl förberedd, det måste man ju säga. Jag har använt 40 år till att fundera över den där dagen. Det kan man ju kalla att förbereda sig. 2:15. Det skedde en svår olycka nere på Hedebybron. En tankbil med bensin tappade fästet utanför bron och kolliderade med en personbil. Tankbilen la sig på tvären över bron. Tanken läckte så det sprutade bensin över hela sceneriet. Ingen kunde komma förbi olycksplatsen, så alla som var på ön måste stanna kvar där. Vid ett tillfälle fångar fotografen det här. Titta noga vid gardinkanten. Det är den sista bilden som togs på Harriet. Kommissarie Morell vid Hedestadspolisen ledde utredningen. Han hittade filmen och lät göra förstoringar av den där bilden. Sen dess är det ingen som har sett henne. Vi väntade på henne vid middagen, men hon dök aldrig upp. Ja, hallå? Det är Lisbeth Talander. Vem är det? Hej, jag heter Anna Svensson. Jag ringer från överförmyndarnämnden för att informera dig om att du har fått en ny förmyndare. Han heter Nils Bjurman. Men alltså, jag har redan en förmyndare. Om jag kan få prata klart. Din förra förmyndare blev inlagd på Södersjukhuset med hjärnblödning. Det är därför jag blivit tvungna att hitta en ersättare. Jävla idiot. Du har inte tänkt på att hon kan ha rymt? Den där olyckan kommer in i bilden. Tankbilen spärrade bron i 24 timmar. Bron är enda vägen bort från ön.
Så Harriet försvann under tidsrymd då ingen kunde lämna ön. Just precis. Det var inte från dagen efter försvinnandet som vi kom att tänka på att det kunde röra sig om ett brott. Vid det laget var bron öppen igen. Och en mördare skulle ha kunnat ta sig ut med kroppen. Det är det enda som verkar rimligt. De kan ha drunknat, de kan ha tagit livet av sig. Vi draggade, vi sökte med hundar, dykare, överallt. Till och med idag när jag går ut och går så kom jag på mig själv och letade efter henne. När Harriet var 8 gav hon mig en födelsedagspresent. En blå klocka från 1958. Sen kommer en ny blomma varje år. 1966. Året Harriet försvann. Ska in här på vinden. Helt otroligt. Varenda förbannade år sedan dess får jag på min födelsedag en blomma med posten. Från olika delar av världen. Så vem skulle ha skickat blommorna? Harriets mördare. Ja, du känner inte min familj. Du vet inte vad de är i stånd till. Jag favoriserade Harriet. Och det gjorde henne till ett självskrivet offer för alla som vill ha mer makt inom Bangerkoncernen. Han ville krossa mig. Jag är 82 år gammal. Polisen har gett upp för länge sedan. Och jag är rädd att jag kommer att gå i graven utan att få veta. Hjälp mig göra ett sista försök att ta reda på vad som hände. Men varför just jag? Jag har följt dig genom åren. Du är en förbannat duktig journalist. Du är envis. Ja, jag begär inte att du ska lösa mysteriet. Men jag vet att du kommer att göra ett försök. Du har ett halvår kvar innan du ska avtjäna ditt straff. Med all respekt, du har ägnat 40 år av ditt liv. Jag kommer att betala dig ett ansenligt arvode. Du blir en välbärgad man. Du har ingenting att förlora. Du har inget att återvända till i Stockholm. Kom in. Ja, det var ju tur att vi hann träffas trots att det är jul. Varsågod och sitt. Det är en liten smula beklagligt bara att Palmgren har haft en så slapp inställning till förmyndarskapslagen. Jag ser här till exempel att du har fått sköta din egen ekonomi. Det har inte varit något problem. Nej, säkert inte Lisbeth, men du vet att som din nya förmyndare så är jag både juridiskt och ekonomiskt ansvarig för det. Och det innebär att det är jag som får skulden om du plötsligt skulle göra slut på alla dina pengar och inte kan betala hyra. Jag har ett jobb. Jag tjänar mina egna pengar. Det är inget problem. Ja, du jobbar åt Milton Security, ser jag här. Ja. Vad gör du där? Koka kaffe, kopiera papper. Jaha, okej. Men då gör vi så här tycker jag att från och med idag så går din lön in på ett nytt konto som disponeras av mig. Du kommer att få ut en liten summa varje månad som täcker dina personliga utgifter. Men alla utgifter därutöver måste du komma till mig med och få godkända. Okej? Hur klarar du din personliga hygien förresten? Vad menar du? Jag tänker på de här ringarna och sådär. Får du inte infektioner om dem? Har du någon pojkvän? Nej. Har du haft sexuellt umgänge någon gång? Jag är 24 år. Mm. Så hur många har du haft samlag med? Ja, alltså jag är din förmyndare, Lisbeth. Jag är ansvarig för dig i alla avseenden, så... Det är faktiskt min plikt, mitt jobb, att ställa de här frågorna till dig. Hur många har du haft sex med? Det är mitt privatliv. Du vet att jag kan skriva här
Antingen att du är samarbetsvillig. Eller så kan jag skriva att du är problematisk, att du är obstinat. Och då kommer ditt liv väldigt snart att bli väldigt besvärligt. Så hur många har du haft sex med? 2. 2. 200. Nej, 2000. 200 000. Är vi klara? Vilken typ av sex då? Har du några speciella preferenser? Mikael Blomkvist avgår ur Millenniums styrelse och kommer fortsättningsvis inte att arbeta för tidskriften. Det är du som har skrivit det pressmeddelandet. Ja. Utan att snacka med mig. Jag är ledsen, men det är jag som måste ta det beslutet. Och vad händer nu då? Jag ska jobba med Henrik Wanger i Hedestad. Henrik Wanger? Okej. Du ska jobba för storkapitalet nu då? Jag ska inte jobba med Wanger-koncernen. Ska du bo där uppe? I Hedestad? Trevlig resa. Ja, hallå? Det är Lisbeth. Vad tror du? Hårddisken kan jag rädda. Okej. Och resten? Du får gå på mellandagsrea i år. Gick det till? Skitsamma. Du stinker öl. Till skillnad från dig som är nyduschad.
Du kan låna den där gamla stationära. Jag använder den som backup så den stannar här. Välkommen till Hedeby. Härligt och uppfriskande med detta kyliga väder. Ja, tack du. Eftersom du inte vill bo i huvudbyggnaden så hoppas jag att du kommer att trivas här. Ja, här blir det ännu kallare så fryser vattenledningarna. Så då får du komma upp till mig och hämta vatten. Ja, jag har sett till att de ska elda här. Här finns telefon och bredband så du kan stå i kontakt med yttervärlden. Ja, det är bra. Ställ det där bara. Här är en del av det material om Harriet som jag har samlat genom åren. Här finns fotografier, polisens utredningar, tidningsartiklar. Till och med en del av Harriets personliga tillhörigheter. Det är alltid en början. Du var en vacker barnvakt. Vad har du varit med om? På det hela taget är familjen Wanger en mycket obehaglig skara. De flesta av oss avskyr varandra och tvingas ihop på grund av koncernen. Där inne bor min bror Harald. Vi kommer milt sagt inte särskilt bra överens. Ja, dina bröder Rickard och Harald var med i Furugårdsrörelsen på 30-talet. Alltså, du kände redan till det där. Och Gottfrid var med i Hitlerjugend. Så alltså var alla tre nazister. Ja,
fanatiska. Rickard stupade finska vinterkriget. Och Harald har blivit en bitter gammal man. Han kommer sällan ut. Haralds dotter Cecilia, hon är i Skottland för tillfället. Cecilia och Harald talar inte med varandra. Där uppe bor Martin, Harriets bror. Det var han som tog över ledningen av Wagnerkoncernen efter mig. Hejsan. Alltså, här har vi den berömde Kalle Blomqvist. Mikael, kall mig Mikael så vet vem ni pratar med. Okej. Du, jag är precis på väg till Stockholm, men när jag är tillbaka då äter vi middag tillsammans, eller hur? Tack. Det tackar man ju inte nej till. Jag ser fram emot att höra skälet till att du orkar tillbringa 6 månader i den här gudsförgätna hålan. Martins och Harriets pappa, Gottfrid, levde ett eländigt och alkoholiserat liv tillsammans med Isabella. Jag har aldrig upplevt en kvinna vara sämre mor än Isabella var för Harriet. Jag ingrep och tog hand om Harriet och Martin. Det är alla i familjen Wanger som bor här. På själva dagen var det förstås åtskilligt fler. Cecilias syster Anita som dog i cancer för några år sedan. Greger Wanger, Ulrika Wanger. Men stopp, vänta lite. Vilka är misstänkta? Ingen. Alla. Det är där du kommer in i bilden. Kära dagbok. Idag fick jag denna bok av min kära farbror Henrik. En snäll men upptagen man. Han har äntligen kommit hem från en av sina resor och hade köpt den till mig. Jag sitter ensam i pappas stuga och skriver. Anita kommer snart. Alltså, det är du som snokar i familjens historia. Helvete vad du skrämmer mig. Cecilia Wanger. Henrik berättade att du hade gått hit. Mikael Blomqvist. Ja, jag känner igen dig från tidningarna. Vad har du där då? Harriets bibel. Hon brukade ofta vara här tillsammans med min syster. Anita. Ja, sista sommaren innan hon försvann. Lite underligt med tanke på att hennes pappa dog här. Dog Gottfrid här? Han söp sig redlös och föll i sjön. Man hittade honom inte förrän morgonen efter. Där nere, vid badbryggan. Oj, oj. Det var året innan Harriet försvann. Men Henrik sa att du hade rest bort. Jag var ju tvungen att komma tillbaka hit för att gömma Harriets lik. Oj då. Vi fick aldrig gå här när vi var små liksom. Tack. Du är Haralds dotters. Då är Martin en kusin.
Ja, det är inte lätt att hålla reda på hela den här familjen. Martin och jag, vi är nog de enda som är glada att du är här. Förutom Henrik förstås. Det händer ju inte så mycket här på ön. Vi ses. Jag blev ju oerhört hedrad när du ringde. Och jag är lite överraskad kanske. Du höll en neutral profil i media under den värsta smutskastningen och det uppskattas. Men det viktigaste skälet till att du är här idag det är att du är en het kandidat till tjänsten som informationschef för Wennerström Group. Du har ett stort nätverk. Diplomatisk talang. Du är också känd för att vara en god strateg. Där kan du börja. Jag kan börja genast. Utmärkt. Jag måste bara säga upp mig på Millennium först. Jag tänkte faktiskt att du kunde vänta med att säga upp dig. Vänta? Men du vill att jag ska kunna börja jobba åt dig nu? Exakt. Börja hos mig nu, men du stannar kvar på Millennium. Om du förstår vad jag menar. Mikael Blomkvist är borta. Det finns ingen där som kommer fortsätta undersöka dina förehavanden. Möjligt, men Millennium har ställt till ett helvete för mig det senaste halvåret. Då. Alla vet att det bara är månader, kanske veckor innan de lägger ner. Till det skulle jag helt enkelt sova lite bättre på nätterna. Om jag vet vad som pågår där inne. Förstår du vad jag menar? Ja. Kära dagbok. Det känns att det är höst. Vädret har blivit kallare. Magda 30112. Sara 32016. BJ 32027. LJ 31208. Marie 320. Uppriktigt sagt förstår jag inte varför Henrik har anlitat dig. Uppriktigt sagt så fattar inte jag det heller. Blomkvist, med all respekt, men det finns inget att hämta här. Det är snart 40 år sedan. Ni hittade Harriets dagbok, hennes pappas sommarstuga. Ja, dagboken, men den gav ingenting. De 5 namnen då, telefonnumren, det kan ju vara något. Ja, telefonnumren, det var ett stort mysterium. Och 32, det kan ju vara. Det skulle kunna vara Hedestad och 30 i Norrbyns område, men namnen stämmer inte med numren. Men ringde ni dem då? Vi ringde, vi vände dem baklänges, vi kastade om dem, vi tog bort siffror. Vi gjorde allt man kan göra. Enligt rapporten så beskrivs hon som inbunden och med ett religiöst svärmeri. Håller du med om det? Jo, men vem är inte inbunden som tonåring? Ja. Men det är sant, jo, hon skötte sig själv. Anita, hennes kusin, var den som kände henne bäst. Anita, det är Cecilia Wangers syster. Och Anita är död, eller hur? Ja, hon dog för länge sedan. Harriet var mitt första fall. Varenda dag i nästan 40 år har jag tänkt på det. Till sommaren blir jag pensionerad. Och det är först nu som jag börjar kunna släppa på det. Det finns inget svar. Det enda du åstadkommer är att hålla Henriks besatthet vid liv. Men lägg ner det här innan du blir smittad du med.
Vad jobbar du med? Plague calling wasp. Plague calling wasp. Hello? Ja, vem är veckans offer? Ingen. Jaha, fortfarande den där journalisten. Jag trodde du var färdig med honom. Ja. Varför fortsätter du då? Ja, den är lite långsam. Jag vet. En ny dator alltså? Ja, jag behöver 20 000 från mitt konto. Och vad ska du med en 20 000 kronors dator till? Spela spel, surfa på nätet. Ja, surfar du mycket på nätet? Chattar och så kanske? Mm. Men du vet, Lisbeth. Jag kan ju inte bara ge dig 20 000 sådär. Utan vidare. Men hur svårt kan det vara? Jag behöver en dator. Varför kan jag inte få ta hand om mina egna pengar som jag gjorde förut? Slå tillbaks då. Gör det. Det är det du vill, eller hur? Slå mig då. Om det blir minsta problem med dig, Lisbeth, så ska jag se till att du blir inspärrad resten av livet. Förstår du mig? För jag vet allt om dina psykiska problem och din våldsamma bakgrund. Så förstå mig rätt, Lisbeth. Jag ger dig gärna 20 000. Det är inte det alltså. Men jag vet att en affärstransaktion bygger på förtroende. Jag måste känna att jag kan lita på det. Kan det gå man? Kan jag lita på det, Lisbeth? Kan jag lita på dig? Om du är snäll mot mig. Om du är så här snäll mot mig så kommer jag alltid att vara snäll mot dig. Det är bara 7 000. Ja, det räcker mer än väl till en dator. Vad tittar du på?
Henrik Wanger. Det är Mikael. Har det hänt något? Vad är klockan? Du sa att det var en fotograf på Hederstads-Kuriren som fotade Barnestad-tåget. Ja, både Barnestadståget och olyckan. Ja, och du sitter kvar i styrelsen på Kuriren? Nej, det gör jag inte, men jag är fortfarande delägare. Bra. Den gamla delen av arkivet är väldigt stökig. Vi har inte uppdaterat elektroniskt så allting ligger i mappar med negativ. 20, 30, 40, 50, 60. En fotograf tar mellan 2 till 10 rullar på en dag. Säkert 10 om man pratar om barnens dag. Här, september 1966. Jag behöver bara en period på 1 timme under själva paraden. Bara sätt och gå. Är det inte mer finsorterat än så här? Om du har tur så ligger det i någorlunda rätt ordning. Ni har möjligtvis inte en negativ skanner och ett ljusbord? Nej. Det här är det första spåret i det här fallet på 39 år. Det är en början. Men det är mer än så. Där. Tänker du så, jag nu? Vad tittar hon på? Vad blir hon rädd för? Sin mördare. Ungefär här. På andra sidan gatan står Harriets mördare. Mikael, kaffe. Vad har du fått reda på egentligen? Har du hittat något? Ja, jag har väl läst några tusen sidor och jag vet att folk har hållit på med det här i 40 år. Om jag ska vara helt ärlig så har inte jag hittat någonting. Jag menar, borde inte du egentligen vara i Stockholm och jobba på att överklaga domen? Sluta nu. Men vadå? Sluta själv, Martin. Jag menar, Mikael är väl tillräckligt gammal för att kunna säga om han inte... Jag blev blåst. Det var en gammal klasskompis med mig som tipsade mig om att titta på Wennerströms företag. Och det var en bra story och den var tillräckligt bra för att få någon fälld. Skulle man kunna tro, ja. Ja, för plötsligt så dök det upp en ännu bättre story som handlar om bedrägerier och vapenaffärer för 60 miljoner. Och Wennerströms namn var överallt. Och så långt var väl allt bra.
tills jag körde storyn. För då försvann alla källor och alla dokument och alla bevis visade sig vara fabricerade. Förfalskade. Så alltihop var bara en fälla för att locka bort dig från den riktiga För bra för sant. Vill du ha något som verkligen är för bra för att vara sant? Single malt, 21 år gammal. Åt helvete med det förflutnas förtretligheter. Skål på det. Skål. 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 Mm. Du, ska vi ta ett sista glas vin? Jag får tillräckligt. Okej. Tack för en trevlig kväll. Är det på grund av Harriet-utredningen? För att jag tillhör en familj full av hemligheter? Vad menar du? Det skulle kunna vara jag. Eller hur? Jag står väl med på din lista över misstänkta. Jag kan inte ta samtalet just nu, så lämna meddelande. Hej Erika, ring någon gång. Hej Micke! Hej! Vad gör du här? Tack detsamma. Ja, välkommen till landet. Ja, det kan man verkligen säga. Vad är allt det här för någonting då? Ja, det är mitt liv nu för tiden. Ja, det hänger i ordning. Jag tittar bara. Mm. Mysigt. Vad hade det här då? Hur går det? Vi håller modet uppe. Du menar med dig? Hur är det med dig? Det finns ingen mig för tillfället, Micke. Det finns bara vår lilla tidning som håller på att gå under. Hur är hon då, den här nya tjejen? Malin? Ja. Hon är faktiskt skitbra. Hon kämpar på. Påminner om mig själv för 10 år sedan. Men vi skulle fortfarande behöva dig. Du, Henrik Wanger frågade om vi ville komma och äta lunch med honom. Men när pratar du med honom? Jag var ju tvungen att kolla var du bodde.
Det är ett problem? Nej, inte för mig. Du kommer ju bara prata om mitt jobb här. Gubbsnack. Hej. Angenämt. Så det är du som har kidnappat min redaktör. Nu tänkte jag att vi skulle börja med att tala affärer. Och så kan vi njuta av maten sen i lugn och ro. Affärer? Ja, har du inte berättat för Mikael om vårt lilla samtal? Ja, jag tänkte att jag skulle överraska honom. Vad håller du på med? Jag har pratat med Henrik om att investera i Millennium. Hur länge har ni spelat bakom min rygg? Tycker du verkligen att du har rätt att lägga dig i hur jag ska rädda Millennium? Nej, men jag har rätt till en åsikt, eller hur? Ja. Och hur låter den? Att en radikal tidning som vår allierar sig med en av Sveriges största industrimagnater. Ja, det ser bra ut. Jag bryr mig inte om hur det ser ut, Micke. Det handlar om att rädda tidningen. Du har rätt. Det kan verka dubbelmoral, men jag tänker inte lägga mig i. Och är det någonting jag avskyr sedan när tidningar mister sin integritet på grund av aktieinnehavarna? Vad vill du med Millennium, Henrik? Erika har gjort ett utomordentligt researcharbete. Hon vet att jag har en svaghet för att gå in i projekt där alla andra har gett upp. Det borde du ha insett vid det här laget också, Mikael. Skål. Skål. Ja, jag var envis, du hade rätt. Ska du med? Ska jag bli klar med det här? Du. Ta hand om det nu. Bjurman, Det är Lisbeth. vad vill du? Jag behöver mer pengar. Jaha. Ja. Då får vi väl diskutera det. Jag behöver dem nu. Hej, välkommen. Kom in och häng om dig. Jag ska bara ha mina pengar. Ja, det är klart du ska få dina pengar. Tack för senast förresten. Jag hoppas att du tycker att det var lika Jag trevligt vill som inte jag. suga av dig varje gång jag behöver pengar. Inte? Vad vill du då? Vill du att jag ska ringa till överförmyndarnämnden kanske och säga att du har trängt dig in här i mitt hem och hotat mig? Är det det du vill? Så får vi se sen hur snabbt det går innan du är tillbaka på psyket igen. Mm? Vad säger du? Ja. Så är det mycket bättre. Precis. Kom hit då. Kom då.
En regel som du ska få lära dig. Du gör motstånd. Gissle.
man gick ju bort för många år sedan, så det är bara jag kvar här. Han jobbar nere i snickerifabriken i 24 år. Och där tillverkar de allt från tvättklämmor till klädskåp. Ja, han har gjort skåpet här. Och lampan förstås. Lite mer kaka? Kommer du ihåg om du har varit i Hedestad runt september 1966? Hedestad? 66? 66. Det var ju då vi gjorde vår bröllopsresa. Vad bra. Har du några bilder från den? Vi campade. Det var ju sista skriket på den tiden. Och det var nog den finaste resan vi gjorde ihop. Men så är det väl med bröllopsresor. Har du några bilder? Eller? Ja, visst har jag det. Man sparar inte på kort från sin bröllopsresa. Ja, vi gick i fjällen första tiden. Ja, min man är en van fjällvandrare, så det är väl långa turer. Ja, maken var ju inte romantisk så. Då ska vi se. Hedestad. Här, titta. Åh, vad vackert. Även om inte kortet gör solnedgångarna rättvisa. Nu ska vi se, här var det nog. Det var en parad där. Har... Henrik Wanger! Skål för Henrik Wanger! Skål för Henrik. Du, jag fick ju ett negativ från Micke som han ville att jag skulle göra skarpare. Du, vad fan är det han håller på med där uppe? Han leker detektiv. Sherlock Holmes. Skål, hörni. Ja, skål för Sherlock Holmes. Skål, Sherlock. Malin? Du, jag funderar på att gå ut och ta en öl eller något. Fira vår nya investerare. Ska du med? Vadå, bara vi två? Ja. Varför det? 2 sekunder bara. Ja, okej. Oj, förlåt. Men jag skickade ett mejl till Micke så hamnar de här på din dator. Men gud så knasigt. Ja, men det är nog någonting med servern. Alltså det har hänt förr någon gång. Jaha. Ja, inget att göra åt. Jättekonstigt. Ja, lite knasigt. Ska vi gå? Okej. Vad tror du om det där? Det ser bra ut. Det är rätt känsligt här nere så det kommer nog göra ont. Nu kör vi. Det finns olika slags nålar, va? Hur stor är den största? Jag kan visa dig sen om du vill.
Vad fan gör du här? Jag var precis på väg ut. Du måste ha missuppfattat reglerna. Du måste ju bestämma med mig först innan du kommer hit. Har du inte vad jag säger? Släpp loss mig, Lisbeth. Hör du vad jag säger? Släpp loss mig. Gillar du att vara bunden? Eller tycker du mer om att binda andra? Tycker du mer om att binda andra? Jättefin. Har du valt den själv? Har du inte valt den själv? Jag tycker den var fin. Har du sett de där granskningsprogrammen på TV där de får politiker och snutar att försäga sig framför en dold kamera? Vi har såna kameror på Milton Security. Jag hade en sån i väskan sist jag var här. Hej. Välkommen. Jag trodde bara att jag skulle suga av dig igen. Kom igen, häng av mig. Du är sjukare än vad jag trodde. Den håller på ett par timmar så du har gott om tid att tänka på vad polisen och media skulle säga om jag skickar den till dem. Ja, det är klart du ska få. Ha så trevligt. Tack för senast förresten. Hoppas att du tycker att det var lika trevligt som jag. Jag vill inte suga av dig varje gång jag får ut pengar. Inte? Vad vill du då? Vill du att jag ska ringa dig? Mina vänner kanske säger att jag tänkte in här i mitt hem och hotat med är det du vill. Så får vi ses här nu snabbt. Det går innan du är tillbaka på psyken igen. Nu ska jag berätta för dig vad vi ska göra och du bara nickar till svar. Okej? Jag disponerar mitt konto själv i fortsättningen. Du har ingen tillgång till det längre. Jag bestämmer själv över mina pengar. Förstår du? Varje månad ska du skriva en rapport till överförmyndarnämnden där du säger att jag sköter mig exemplariskt. Till och med bättre än någonsin. Om exakt ett år från och med nu så ansöker du hos tingsrätten om att få min omyndighetsförklaring upphävd. Jag kommer mejla instruktioner. Du ska aldrig kontakta mig igen. Om du gör det kommer en kopia på vår lilla film att hamna hos polisen och på varenda tidningsredaktion över hela landet. Samma sak händer om jag blir sjuk, råkar illa ut eller om du på något sätt frångår det jag sagt. Har du förstått? Bra. Jag har aldrig gjort det här förut, så ligg stilla, annars blir det jävligt grisigt. Ligg still nu.
Killen i den blå tröjan, jag kan inte få någon skärpa på honom. Helvete. Jag kan inte göra ett skit mer med den. Den är totalt i oskärpa. Vad fan också, är du säker? Ja, jag är säker. Jag har försökt allt. Ja, men tack för hjälpen då, Christer. Vi hörs. Wasp, hajstelefon. Mosebok. Om en kvinna rör vid något djur och beblandar sig med det, ska du Om en dräpa. kvinna kommer med något djur, beblandar sig därmed, så ska du dräpa både kvinnan och djuret. De ska straffas med döden. Blodskuld låter med dem. Marie. 32018. Magda. 30112. Tredje Mosebok. Kapitel 1, vers 12. Så ska hon ta 2 turturduvor, eller 2 unga duvor. En till brännoffer och en till syndoffer. BJ 32027. När någon man eller kvinna befattar sig med Om någon man andebesvärjelse kvinna eller befattar sig med spådom, andebesvärjelse ska eller denne någon straffas med spådom, döden. eller straffas med döden. Man ska stena honom. Vi ska straffas med döden. Broder, vad har hänt? Det är Henrik. Han bara föll ihop. Tack. Det är en infarkt. De ska operera honom akut. Hur är prognoserna? Och de talar om bypass, så att det är allvarligt. Vill du ha kaffe? Nej. Jag tycker att du ska fortsätta med utredningen. Har ni anställt en annan på det här jobbet? Nej, det är bara du. Då har någon hackat sig in i min dator. Någon som heter Wasp har skickat ett mejl med en kopia på ett av mina egna dokument. Så vederbörande har alltså gått in på min hårddisk. Är det någonting som du känner till? Nej. Men jag anar kanske vem det skulle kunna vara. Du kan sova vidare. Lisbeth Salander. Vem är du? Lägg av, du vet vem jag är. Får jag komma in? Jag har läst din rapport. Spännande läsning. Särskilt att du illegalt har tagit mina filer. Jag tror polisen är intresserad av det. Precis som att de är intresserade av att du fortfarande hackar in i min personliga dator. Om du tar bort den där pärmen så kan jag ta av säkerhetskedjan. Vad vill du?
Är allt okej? Ja, visst. Vad vill du? Har du lite kaffe? Ja. Mhm. Hur mycket vet du om det som jag arbetar med nu? 40-årigt mord på en 16-årig flicka. Tills idag så jag var inte säker på om hon blev mördad. Så visar du mig att hon refererar till bibelavsnitt som handlar om kvinnor som ska dödas. Och det är det viktigaste spåret hittills. Och? Jag behöver din hjälp. Du får bra betalt. Jag har ett jobb. Lisbeth, du jobbar som en professionell hacker som inte vill bli upptäckt. Och så skickar du ett mejl till mig som du vet att jag kan spåra. Varför gör du det? Va? Den åtalade döms till fängelsestraff i 3 månader. Men det handlar ju om att hitta en utväg. Lisbeth är en... Vad kan du berätta för mig om Blomqvist? Jag tror någon har blåst honom. Henrik Wanger, som är Wanger-koncernen. Harriet Wanger. Hon var barnvakt åt dig. Så vem skulle skicka blommor? Harriets mördare. Du känner inte min familj. En av de där personerna tog livet av Harriet. Titta noga vid gardinkanten. Det är den sista bilden som togs på Harriet. Du ska jobba för storkapitalet nu. Men lägg ner det här innan du blir smittad du med. Det finns inget svar. Vad tittar hon på? Sin mördare. Vad håller du på med? Jag har pratat med Henrik om att investera i Millennium. Minsta problem med dig, Lisbeth. Ska jag se till att du blir inspärrad resten av livet? För jag vet allt om dina psykiska problem och din våldsamma bakgrund. Lisbeth Salander. Vem är du? Lägg av. Hur mycket vet du om det som jag arbetar med nu? 40-årigt mord på en 16-årig flicka. Jag behöver din hjälp.
Välkommen. Ja. Ja. Men han överlever. Kan han ta emot besök? Lisbeth Salander är här. Ja. Ja, men det är bra, Frode. Vi hörs. Tack. Jag utgår från att du är helt uppdaterad eftersom jag delar filer senaste tiden. Ja. Alla här är misstänkta. Alla var på ön samma dag som Harriet försvann, utom Rickard Gottfrid som var döda. Vi vet att hon är rädd för någon på andra sidan gatan. Citat, blod och död. Brutala saker refererar till en flickdagbok. Samma dag som Harriet försvann pratade om den lokala prästen Otto Falk. Vi vet att de träffades en del. Harriet var 16 år. Hon kom från en icke-religiös bakgrund. Plötsligt började hon skriva bibelcitat och frotteras med den lokala prästen. Varför får du ingen bil? Därför jag värnar om miljön. Skickar du pengar till svältande barn i Afrika också? Ja, det borde ju du veta. Det står i din rapport. Ska jag ta den där? Tänkte du ta bussen? Ja, jävlar. Vad fan? Håll dig i sadeln! Stackars flicka. Det gick illa för henne. Vad pratar ni om? Kommer ni ihåg det? För vi undrar varför hon plötsligt blev så religiöst intresserad. Hon var inte troende på riktigt. Nej, det var hon inte. Harriet hörde till de ungdomar som använde Gud som ett modefenomen. Hon bara strös av sig. Harriet skrev ner de här citaten. Så kan du se ett samband med henne? Underlig flicka. Nej, det verkar helt slumpartat. Hon tog ingenting på allvar. Men så var hon också en liten bråkmakerska. De flesta beskrev henne som inbunden, väldigt inbunden. Nej. Oerhört livlig. Det skulle hända någonting hela tiden. Sverige var för trångt för henne. Det var väl därför hon flyttade. Flytta? Ja, till London. Det är visst Anita han pratar om. Pappa, du blandar ihop det. Nej, hon fick cancer, stackars flicka. Men de var lite lika, Anita och Harriet. Och så var de bästa vänner. Anita flyttade till London och dog i cancer för några år sedan. Det är Anita du tänker på, pappa. Ja, Anita. Det är det jag säger. Det är bra, pappa. Men Anita var Harriets kusin. Och du kände bägge två. Vi gick i samma skola. Ja, upplevde du Harriet som religiös? Nej. Sista året har jag ett Gottfrids död. Hon blev mer introvert, tror jag. Men kristen var hon inte. Du. Tänk om citaten inte har ett skit med Gud att göra. Tänk om det är någon slags kod. En ung kvinna, Sara Witt, hittades mördad i familjens ladugård strax utanför Vilhelmina 1962. Sara, något mer? Mellan klockan 2 och 3 på natten lockades eller tvingades offret in i...
Den unga kvinnans kropp återfanns grovt skändad, troligen i en religiös ritual. Polisen vill inte uttala sig närmare om tillvägagångssättet. Grovt skändad, tror jag. Hittas mördaren? Nej, fallet klaras aldrig upp. Det är ett långskott, Lisbeth. Det vet jag väl. Hur långt är det till Vilhelmina? Lite väl långt för motorcykeln. Vad väntar du på? Du skulle inte vilja köra? Varför det? Därför jag har inte kört sedan jag skilde mig. Men då är det väl på tiden att du gör det. Konstigt att kvinnonamn alltid leder till porrsajter. Vad håller du på med? Jag sätter datorn på att systematiskt söka igenom olika tidningsdatabaser. Du, vad hette han, journalisten som skrev om Sara? Vitt. Ja. Gunnar Brännlund. Gunnar. Hej, Mikael. Hej, Gunnar. Vi ska över till ladugården. De kunde inte sälja stället efter vad som hände. Det har fått stå tomt sedan dess. Hon hittades här. Ja, det var hennes man som hittade henne. Förfärligt för honom. Förfärligt. Det var här hon låg. I det här båset. Fasttjudrad och misshandlad. Hade det hänt något med djuren? Hur visste du det? Ja, flera av korna i ladugården hade blivit illa tilltygade. Några fick till och med avlivas. Fanns det några teorier? Nej, det fanns det inte, men de grep en ung man som var tillräckligt underlig för att kunna hitta på något sånt. Hur menar du underlig? Han var vänstertrafikant. Du menar homosexuell? Ja. Men han fälldes inte för mordet? Nej, bara för det andra snusket. Det var straffbart på den tiden. Och på goda grunder, om ni vill veta vad jag tycker. Om en kvinna kommer vid något djur och beblandar sig därmed ska du dräpa både kvinnan och djuret. Det skulle kunna vara en tillfällighet. Ja. För fan, liksom. Och de andra också passar in. Jag har hittat en gammal tv-tablå här. Ett program från 1999 om ett mord i Dalarna. Vadå? I serien Svenska mord har turen kommit till Magda Lovisa Sjöberg. Från Dalarna. Magda.
En otäck mordgåta som satte myror i huvudet på polisen i november 1954. Hade inte vi ett Magda-citat? 3 Moseboken kapitel 1, vers 12. Och han ska dela det i de stycken och frånskilja dess huvud och ister, och prästen ska lägga detta om på veden som ligger på altarets eld. Det är ordagrant. Och det är ordagrant citerat. Jag tror jag hittat ett till. 17-årig flicka från Uppsala. När? 1964. Polisen söker desperat efter vittnen. Mariemordet lägger gatorna öde. Och vi hade väldigt höga tittarsiffror. Så vi ska ha en uppföljare. En rad nya program i serien om gamla mordgåtor. Det är min programledare, Sally. Ge mig 2 sekunder då, så ska vi se vad jag hittar i källaren. Tack. Sally. Lyckades ni allt greja övertidsjobb åt mig? Den här låg allra underst. Ni kan följa med. Så vitt jag förstår så hittade man Magdas kropp redan efter 6 timmar. Eftersom det var en bonde som såg röken från bålet. Han trodde det var några ungdomar som hade fest. Någon som har skurit bort fett från kroppen. Ja, precis. Det stämmer. Man hittade rester av det i bålet tillsammans med huvudet. Det är vidrigt. Ja, tack så mycket för hjälpen. Då. Säg bara till om det är något mer jag kan göra. Ja, faktiskt. Skulle det gå att kopiera? Ja, visst. Vad i helvete, ta det lugnt. Jag tänkte väcka dig, vi är framme. Jävlar. Får jag komma in? Så börjar jag ge dig väskan. Är det okej?
mig med BJ. Men du, LI skulle kunna vara Liv Ingvartsson. Hon var prostituerad, hon försvann i Ånge och hittades på en industritomt. Och hur löd det citatet? Så skulle hon taga 2 turturduvor eller 2 unga duvor, en till brännoffer och en till syndoffer. Och prästen skulle bringa försoning för henne så blir hon ren. Ånge. Ja, det är en bra bit tillbaka samma väg som vi kom. Där. Då har vi Sara, Marie, Magda och Liv. Det är 4 stycken. Fattas bara BJ som Harriet ringade in. Och Harriet kan omöjligt ha känt allihop. Liv mördades 1949. Harriet föddes 1950. Så vad finns kopplingen? Hon gör en lista över mord på unga kvinnor och sen försvann hon. Harriet måste ha vetat vem mördaren var. Ja. Ja, men det här är kanon. Ja, vad kul. Ta med henne också. Vadå, men du är inte Får du ha på fötterna på det här, annars kan vi fan inte publicera en enda rad. Alltså. Erika, har du 2 sekunder? Ja, visst. Du, glöm inte att ringa de här. Nej, jag ska göra det. Ja, det är bra, Janne. Ja. Mm. Jag har upptäckt att Janne har kontakt med Wennerström. Hur vet du det? Jag har kollat hans mejl. Jag råkade se och han får en kopia av alla dokument som skickas eller tas emot på redaktionen. Och om någonting handlar om Wennerström så vidarebefordrar Janne det direkt till honom. Janne. Så han är Wennerströms springpojke. Vad tänker du göra? Jag måste sparka honom så fort som möjligt. Är du säker på att det är det bästa? Vad menar du? Jag tänkte bara att är inte det här ett jättebra tillfälle att få kontroll på vad Wennerström får för information? Malin, vad gör du här på Millennium? Ja? Du är politiker. Oj, jag måste ta en dusch. Vad är det? Det är någon som varit här. De där bilderna hänger annorlunda. Bibeln låg åt andra hållet. Ser du? Åh, helvete. Det är sån som har blivit lite nyfiken. Jag köper nytt lås, va? Lisbeth, har du fotografiskt minne? Förlåt, det var inte meningen att göra dig ledsen. Men om du har det så är det ju fantastiskt. Jag önskar jag själv hade det.
Åt helvete vad det skrämdes. Vad är det? Vad gör du? Vänta, är det här en riktigt bra idé alltså? Går du? Godnatt. God morgon. God morgon. Så gott. Mm. De ska uppdatera Henrik, ska med. Jag hatar sjukhus. Okej. Det är fullkomligt absurt. Jag har fått reda på mycket mer än jag hade vågat hoppas på. Flickan du har anlitat, är hon duktig? Hon är duktig. Jag är ledsen för det med personundersökningen, men jag var ju tvungen att vara säker på att jag inte släppte in fel man i mina personliga angelägenheter. Det är okej. Ja. Koncentrera dig på att bli frisk nu. Har de sagt när du blir utskriven? Det blir inte i första taget. Men jag ska nog resa på mig till familjen Wangers stora förtret. De har kallat till ett möte där du står överst på dagordningen. Ja. Harriets mamma Isabella vill att vi avbryter undersökningarna. Jag fortsätter. Hela vägen. Jag håller dig underrättad. Angående det sista citatet. Det sista namnet. BJ. Hör med Morell. Han kanske kan vara till hjälp. Ja, han jublar ju inte direkt när du kopplar in mig. Ja, han är lika besatt av fallet Harriet som jag är. Ge honom en chans till. Det är han värd. Ja. Morell! I helvete, 5 mord! Det var inga telefonnummer. Ja, om det är till någon tröst så det var inte jag som upptäckte det. Vi behöver din hjälp nu, Morell. Ja, vad du vill. Ja. Vi hittar inte sista kvinnan med initiala BJ och Harriet har ringat in det som om det var viktigare än de andra. Det här är sista citatet. Vi måste få de lokala polisstationerna att gå igenom sina utredningar. Alltså, finns det en kvinna med de initialerna som dog på 40-, 50- eller 60-talet så måste vi hitta henne.
Ja, men har ni undersökt om offren hade någonting gemensamt? Någonting som mördaren gick på? Ja, det verkar vara slumpartat. Jag har bortsett då från bibelcitaten och att alla är kvinnor förstås. Fattar du vad det här innebär? Om det första mordet var 1949, då måste ju mannen som skickar blommorna till Henrik vara väldigt gammal. Och det begränsar ju antalet misstänkta avsevärt. Mikael, vad bra att du kunde komma. Välkommen. Tack. Ja, Harald kunde inte vara med. Han är ute och jagar någonstans. Ja. Och varför skaffa mig den äran? Har du läst lokaltidningen senaste tiden? Jag har varit bortrest. Just det. De kör en ganska intressant följetong om din exil här på Hedeby. Och du måste ju förstå att vi inte tycker att det här är bra. Henrik ligger för döden och skandalerna avlöser varandra. Mitt privatliv har ingenting med mitt arbete för Henrik. Det har det. Så länge det drabbar alla i Wagnerkoncernen. Har inte du gjort tillräcklig skada? Måste du driva Henrik till hjärtinfarkt genom att rota i min dotters död? Och till råga på allt så har du tvingat honom att investera i din propagandatidning. Vi kanske ska lugna ner oss lite. Mikael är anlitad av Henrik och har bara gjort sin plikt. Men det kanske är dags att låta sig nöjas nu. Vad menar du? Du gör bara ont värre genom att komma hit med din lilla hora. Mamma, inte den tonen. Jag menar bara att det kanske är dags för en liten paus. Nu när allt är så uppslitande. Jag behövs det. Ja, men du behövs på Millennium också. Och vad har plötsligt Millennium med saken att göra? Nu när Henrik är sjuk så är jag suppleant för honom i styrelsen. Och ett av villkoren för Henriks investering var att inte lägga sig i. Mikael, i all vänskap. Ursäkta mig om jag yttrar mig. Henrik har skrivit ett juridiskt bindande kontrakt. Så länge han är i livet så är det obrutbart. Och vare sig Mikael vill eller inte. Jag är ledsen att det ska behöva vara så dramatiskt. Varför har du Harriets halsband på det? Vad pratar du om? Harriet hade på sig det där den dagen hon försvann och nu hänger det runt innas. Vad är det du säger? Anklagar du mig? Jag vill bara att du ska berätta varifrån du har fått tag på det. Det här halsbandet har jag ärvt efter Anita. Det har aldrig tillhört Harriet. Anita, din syster. När du kom hit så tänkte jag, nu händer det något nytt. Att det skulle vara nyttigt med lite friskt blod in i den här hopplösa, hetska kolonin. Men du är bara ännu mer av samma vara. Du är lika besatt som Henrik. Hej Micke. Är det bra? Anita är Harriet. Jag minns fel, det är inte hon. Vänta lite nu, vadå? De var här samtidigt den sommaren. Bägge tog hand om det. Halsbandet är Anitas.
Ja, det är ju Anita. Shit, vad de är lika. Vad vet vi om Anita Wanger? Kusin och bästa vän med Harriet. De tillbringar varje sommar tillsammans. Hon har inget alibi men blir inte misstänkt. Strax efter Harriets död så flyttar hon till London och pluggar. Och jag kommer ett karriär och har hela världen för sina fötter när hon får bröstcancer och dör 37 år gammal. Hon dog för 20 år sedan. Hon sa inget i förhöret med Morell om att hon stod i fönstret. Kanske dolde något. Hon kanske försökte skydda mördaren. Ja. Plague? Finns det något att hitta så hittar han det. Jävla idiotsköt. Får jag se? Såg du vem som sköt? Nej, fan. Kom, du måste in i duschen. Du måste bli varm. Vi måste vara jävligt nära nu. Det är någon som inte gillar det vi gör. Ge mig mobilen, vi måste dra in polisen. Vad fan ska de göra? Ge mig mobilen! Jag är inte här när du pratar med dem. Lisbeth. Ja, vi ska inte dra några förhastade slutsatser. Sluta. Det kan ju vara en jaktolycka. Nej. Ja, jag ska se till att det här blir ordentligt utrett. Ja, jag hoppas det. Ja, om det inte är en jaktolycka, då är du inte säker. Och jag tycker att du ska åka hem. Ja, i alla fall för ett tag. Trevligt. Det enda sedan jag kom hit, då vill alla att jag åker hem. Är det något nytt med initialerna BJ? Vi hittar ingen BJ i systemet. Men vi fortsätter att leta. Nej, här finns inga kulor. Inga patronhylsor. Här finns ingenting. Hur gick det då? Jag har suttit 7 timmar på polisstationen i Hedestad. De tror att det är en jaktolycka. Vad är allt det här? Det är från Milton Security. De skickade upp från Stockholm. Jag satt 2 kameror där ute och 4 här inne som är knutna till rörelsedetektorer. Så jag täckte in hela skiten. Fantastiskt.
För jag har inte tänkt åka hem. Nej, det har jag inte. Jaha, är allt på video nu? Ja. Det ligger redan ute på nätet. Vad gör du? Vad är det? Gå och lägg dig i din egen säng. Jag vill vara nära dig. Ja, jag visst bara få sova. Vad har du varit med om? Hur blev du så här? Du vet allt om mig. Jag vet inte ett skit om dig. Inte ett skit. Det är så det är. Vem är det? Det är Morell! Jag har hittat den sista. Rebecka Jakobsson. Kallades för Bea. BJ. Det var därför vi inte hittade henne. När någon man eller kvinna befattar sig med andebesvärjelse eller spådom Ska denne straffas med döden. Man ska stena honom. Det är hon. Var mördas hon? I Karlstad. Men det är inte det som är det intressanta. Rebecka arbetade för Wanger-koncernen fram till sin död i januari 1965. Som sekreterare åt Gottfried Wanger. Gottfried dog innan Harriet försvann, så det kan inte vara han. Jo, men vi kan ju ta reda på om hon hade kontakt med andra i familjen Wanger. Har du utredningspappren? De är på väg från Karlstad. Vänta. Vadå? Rebecka, Sara är judiska namn. Magda, Magdalena. Marie, Maria. Men Liv. Liv. Eva betyder liv. Jag slår vad om att Liv Ingvarsson var judinna. Rasistmord. Det stämmer ju med de pseudoreligiösa ritualerna. Men Harriet då? Harriet dog för hon upptäckte ett samband. Hur i helvete kunde du missa det? Det är judiska namn. Det fanns 3 nazister i Wanger-familjen. Bara en levde när Harriet dog. Harald. Som händelsevis var på jakt när du var ute och rände i skogen. Första mordet hände där 1949. Dalarna, Vilhelmina, Uppsala, Karlstad. Ja. Om Harald har varit på de orterna så måste han lämna spår. Hur menar du? Wanger-koncernens bokföring. Firman stod för resekostnader. Det måste finnas verifikationer, krognoter, hotellräkningar. Så du menar att han gjort avdrag för mord i deklarationen? Ja, jag känner ju de där finansgubbarna. Men även om vi kan bevisa att han har varit på alla de här platserna så räcker ju inte det. Vi kanske är på jakt nu.
föreslår att vi ska göra inbrott. Vi har vår egen stab av revisorer anställda inne i Hedestad. Tror du att de har sparat all bokföringsadress? Ja. Får jag fråga vad det är ni letar efter? Helst inte, men vi berättar så fort vi är säkra. Jag ringer och Frodo och ordnar det med en gång. Ja, tack. Mikael, jag är ledsen för det där som hände på mötet. Det var inte meningen att motarbeta det, men det sitter i ryggmärgen att familjen Wangel går före allt annat. Det är okej. Hur är det med huvudet? Jo tack, det är bra. Var rädd om det. Alltså, vi ska en bra bit tillbaka i tiden. Det är 89. Vi ska från 1949 till 1966. Tacka Henrik för hans gamla affärsprinciper. För annars hade den här bokföringen varit strimlad för länge sedan. Ja, det finns ju alltihopa, så det är bara att sätta igång. Jo, fröken Salander. Vad är det ni har fått reda på egentligen? Tack, jag har fått all hjälp jag behöver. Vad i helvete gör du här? Svara! Vad gör du här? Ta det lugnt. Ska du ut och skriva om mig nu? I din jävla kommunistblaska? Jag försvinner bara. Skjut inte nu. Skjut inte. Du har brutit dig in i mitt hem. Jag skulle kunna ha ihjäl dig utan Mikael. Vad i helvete är det som pågår här? Stå still! Släpp geväret, Harald. Släpp geväret. Vad fan håller du på med? Lägg dig inte i det här, Martin! Släpp geväret. Släpp geväret. Är du okej? Hur fan kunde Gottfrid få en sån sillmjölke till son?
måste få tag på Morell. Ni kan ringa från mig. Men Harald går ingenstans. Kom nu. Uppsala 1964. Kan det vara så? Klåtröjan. Vad fan? Fan. Hjälper det? Fan, han skrämde skiten. Ja, Harald är inte att leka med. Vad gjorde du i hans hus? Vi vet att Harriet hade upptäckt en rad rituella mord från 40 till 60-talet. Vi vet att hon har upptäckt ett samband som polisen inte visste något om. Och det är därför vi tror hon blev dödad. Men det låter ju fullständigt vanvettigt. Vi har hittat ett samband mellan de döda kvinnorna. Alla hade judiska namn. Ja. Och Harald är ju inte överförtjust i Abrahams barn. Nej, jag trodde han var ute, så var därför jag gick in för att se om jag kunde hitta något. Och? Ja, inte vet jag. Men han ju inte innan han dök upp. Och som han uppträdde, han var inte direkt oskyldig. Nej. Om Lisbeth kan spåra hans förehavanden från bokföringen så kan vi nog hitta bevis genom kvitton, fakturer. Hon går igenom allt. Ja. Bra. Jag ringer polisen. Pröva med Morell. Vad gjorde du hos Harald?
så mycket du vill, Mikael. Skrik så mycket du orkar. Tror du att det är någon som hör dig? Vi vet bägge två hur du kommer att sluta för dig, eller hur? Varför? Varför vadå? Allt det här. Varför inte? Jag lever ut var mans innersta dröm. Jag tar vad jag vill ha. Hur många kvinnor efter de första? Jag vet inte. Jag slutade räkna. Satt en flicka i buren där när vi hade vår lilla middag våningen ovanför. Och sådana kvinnor försvinner hela tiden. Och ingen saknar dem. Horor. Invandrare. Vad gör du av dem då? Citat, stympningar. Det där var pappas projekt. Han blandade ihop sin hobby med ras och religion. Och det var ett misstag. Det finns ingen anledning att ta risker genom att lämna kvar lik. Jag tar bara ut dem i båtarna. Och så dumpar jag dem i havet. Mikael! Marie var min första. 64. Du var 16 år. Det var pappa, Gottfrid, som visade mig hur jag skulle strypa henne. Det är sjukt. Det är sexet som är det viktiga. Avlivandet är mer en nykter konsekvens av våldtäkten. Jag kan inte lämna några vittnen. Även om jag måste erkänna att jag älskar deras besvikelse. Besvikelse? De fattar aldrig att de ska dö. Det ingår liksom inte i deras världsbild. De tror alltid att jag ska förbarma mig. Ett fantastiskt ögonblick. När det går upp för dem att de inte slipper undan. När ögonen slocknar, dör. Du kommer att uppleva samma sak. Och din syster? Hur kändes det när din systers ögon slocknade? Harriet försvann. Och det vill jag ska tro på. Ja. Tro vad fan du vill. Jag skulle ha njutit av att ha ihjäl henne också. Men hon försvann. Precis som du kommer att göra. Vill du ha lite vatten?
Ser du? Du är likadan som alla andra. En liten medmänsklig gest och plötsligt börjar ett litet hopp spira om att jag kanske ändå kommer att låta dig gå. Eller hur? Ta det lugnt. Det kommer att gå snabbt. Det är egentligen din lilla väninna jag ser mest fram emot. Kom igen då, din lilla fitta! Är du okej? Är du okej? Jag kan inte röra. Hjälp mig. Snälla, hjälp mig. Hjälp.
Han kom inte tillbaka. Vad menar du? Han körde ihjäl sig. Han är klar. Är säkert. Vad fan har du gjort? Han dog i en bilolycka. Vi vet ingenting. Okej? Blomqvist! Vad fan är det som har hänt? I källaren. Vad hände egentligen där ute? Han dog inte i någon olycka, va? För helvete, Lisbeth. Han var upplärd av sin pappa att mörda som var 16 år. Och vem som helst blir sjuk i huvudet med sån uppfostran. Käften med det här jävla offersnacket. Han var ju nära att döda dig. Han mördade och våldtog för att han tyckte om det. Han har precis samma chans som alla andra. Man väljer vem man ska vara. Han var inget offer. Han var ett jävla svin som hatar kvinnor. Hur dog han? Han brann upp. Hade du kunnat rädda honom? Ja. Ja, men du lät honom brinna. Ja. Lisbeth, jag skulle aldrig ha gjort det. Jag tror jag förstår varför du gjorde det. Jag vet inte vad du har varit med om. Men jag höll på att döda nere i källaren. Och du räddade livet på mig. Vad än som hänt dig tidigare. Du behöver inte berätta. Jag är bara glad att du är här. För första gången i livet känner jag mig gammal. Ja. Vad gör vi nu? Vi måste ta reda på alla kvinnors identitet. Offrens anhöriga måste underrättas. Vi får kontakta dem vi hittar och berätta vad som har hänt. Det kan man gott göra.
Kan man lämna ekonomisk ersättning? Ja, Mikael. Du har fått årtiondets historia. Så nu har du något att göra när du sitter i fängelset. Det är en bra story. Men jag tänker inte skriva det. Jag vet inte hur jag ska tacka dig. Du har löst en gåta som upptagit allt för många år av mitt liv. Ja, det här var mitt första fall. Tänk att det skulle bli det sista också. Vi är inte färdiga än. Vad menar du? Harriet var inte ett av Martins offer. Vad är det du säger? Martin dödade inte Harriet. Lisbeth? Lisbeth? Harriet Wanger. Harriet Wanger. You all right? Have we met before? Ja, faktiskt. Du och din kusin var barnvakt åt mig en gång när jag var liten. Men jag är här för Henrik Wangers räkning. Vet han att jag lever? Inte än. Är det här för att min bror dog i en bilolycka? Hur vet du det? Vi har internet här ute också. Ja. Din bror gjorde det här. Han var nära att döda mig. Ja, det förvånar mig inte. Jag ska besöka Agneta Salander. Vem kan jag hälsa ifrån? Hennes dotter. Hennes dotter? Är du Agnetas dotter?
Ursäkta, jag tror inte jag har sett dig förr. Har besök för Agneta Sallander. Okej. Rum 314. Hej, mamma. Mamma. Det är jag, Lisbeth. Lisbeth. Är du Lisbeth? Jag hade tänkt komma för länge sedan. Du är så förändrad. Har du barn? Nej. Har du en man? Det finns en. Man kan ju inte bli kär. Det vet ju du bättre än någon annan. Eller hur, mamma? Jag skulle ha valt en bättre pappa till dig. Mamma. Vad är det han gjorde illa? Mamma. Kom in. Mikael. Välkommen tillbaka. Jag har en trevlig överraskning, men nu lovar jag att du inte får hjärtinfarkt. Ja, med tanke på alla piller som jag stoppar i mig för tillfället så är nog en infarkt en fysisk omöjlighet. Harriet? Förlåt mig. Förlåt. Förlåt. Jag var 14 år när pappa våldtog mig första gången. Året därpå så tog han med mig ut i stugan och sen kom Martin.
Sen förgrep de sig på mig flera gånger. En dag fick jag nog. Pappa var full som vanligt. Citera Bibeln. Skröt om hur många kvinnor han hade dödat. Då tog jag åran i roddbåten och så slog jag till. Jag höll honom fast under ytan tills vattnet blev stilla. Jag sköt ut roddbåten så att det skulle se ut som en olycka. Och så vände jag mig om och då stod Martin där. Martin var ännu värre mot mig än Gottfrid. Du skickade honom på internatskola i Uppsala. Men på barnens dag kom han tillbaka. Jag blev livrädd att det skulle börja igen. Och så gick det till Anita. Anita, hon hjälpte mig härifrån. När bron öppnades igen så körde hon mig. Jag låg i baksätet under en filt. Jag tänkte på dig hela tiden. De där tavlorna med blommor på skickade jag till dig för att du skulle förstå att jag fanns någonstans där ute. Sen blev jag så ledsen när Mikael sa hur du hade tolkat de där blommorna. Om du inte hade skickat dem, skulle du inte sitta här hos mig nu. Lisbeth, ja det är jag igen. Om du hör det här så kan du ringa. Så, jag hoppas att det är bra. Ring. Du har besök. En halvtimme. Vad glad jag är att se dig. Här. Vad är det här? Lite läsning. Vad ska du inte sätta dig? Ska du bara lämna det där? Okej. Jag har bara 1,5 månad kvar.
Journalisten Mikael Blomqvist, som avtjänat ett fängelsestraff för att ha förtalat finansmannen Hans-Erik Wennerström, riktar nu nya anklagelser mot Wennerström. I ett temanummer av tidskriften Millennium anklagar Blomqvist Wennerström för att via sina företag över hela världen ha begått en rad grova ekonomiska brott. Du kan nu ge dig på Wennerström igen. Ja, det kan man ju undra. Vad händer med Wennerström nu? Ja, det är en cell ledig där och så... Det är en komplicerad härva som nu nystas upp, där värdet på Wennerström Group har blåsts upp genom placeringar i fiktiva brevlådeföretag. Och Blomqvist beskriver ett finansimperium grundat på falska optioner, konton, lånegarantier och valutatransaktioner. Dessutom avslöjas det i Millennium att Wennerström finansierat karteller i tredje världen. Karteller som är inblandade i bland annat narkotikahandel och illegala vapenaffärer. Samtidigt har det kommit fram att Wennerström Group under hela våren mutat en medarbetare på Millennium för att få honom att läcka information om Blomqvists utredning och sabotera arbetet på redaktionen. Det är det senaste i raden av avslöjanden. Nu kommer han! Den efterspanade finansmannen Hans-Erik Wennerström hittades i morse död i en lägenhet i Marbella i Spanien. Det var en städhjälp som fann den 44-årige finansmannen. Enligt polisen har Wennerström begått självmord och man har inga misstankar om brott. Wennerström-affären tog i morse en ny vändning. För när Ekobrottsmyndigheten nu har kartlagt Hans-Erik Wennerströms alla bankkonton världen över visade det sig att någon tagit ut en mycket stor summa pengar från ett av hans konton på Caymanöarna. Men rapport erfar att det rör sig om ett uttag i mångmiljonklassen. Polisen söker nu efter den oidentifierade kvinna som fångats på bild av en övervakningskamera. Lisbeth.